Okej, välkomna tillbaka. Nu så ska jag prata om Thomas Kuhns begrepp paradigm, det tredje begreppet. Och sen så innan vi slutar så tänkte jag att jag ska öppna för allmänna frågor och så vidare. Men jag tänkte köra begrepp nummer tre rakt igenom och sedan så följer vi upp detta. Vad ser vi på bilden? Är det någon som vet? En dinosaurie. Skelettet av en dinosaurie. Det är inte samma sak, men ganska nära. Varför vet vi att det här är en dinosaurie? Vad är det som gör att vi vet att det här är skelettet av en dinosaurie? Det står på museum. Vetenskap. Det står på museum. Ja, museum är en institution som vi har i samhället för att säga, berätta om historia, om naturen och så vidare. Så, museum har ett visst en sanningssägande funktion, eller hur, i våra samhällen. Något mer? Ingen som säger Jurassic Park, eller ni kanske inte tittar på Jurassic Park. Men vi vet att det här är en dinosaurie, delvis tack vare vetenskaperna. Om vi tänker oss att det är året är 1284 och vi är ute på den västsvenska landsbygden och så gräver man upp de här benen. Är det en dinosaurie då? Varför inte? En drake. Alltså om vi bara hade sett Game of Thrones så kanske det här hade varit en drake istället för en dinosaurie. Men varför var det en drake? Vad var det som gjorde att man trodde att det här var drakar, monster och så vidare på 1200-talet när man ibland grävde upp sådana när man skulle gräva en grav eller någonting? Benen var skit. Benen är stora, ja. Men alltså, om man tänker, alltså ett monster beskrivs ju oftast att de är väldigt stora. Om man typ draken i Bibeln, ja. I Uppenbarelseboken beskrivs ju som just det. Jättestor, är väl mer korrekt att säga. På 1200-talet var Sverige knappa, ja det var kristnat, men kanske inte helt hållet. Men det fanns berättelser om drakar och även i folktro och sådana saker. Även i andra religioner, även i vikinga. Jag vet inte, finns det några drakar i vikingareligioner? Midgårdsormen finns till exempel. Ja. Så de förklaringsmodeller man hade på 1200-talet, 1300-talet, 1400-talet när man stötte på den här typen av benknotor lite runt om i världen var att det här är någonting som är inte från denna värld. Det här är ingenting som vi kan se landlevande så här. När man hade jagat ett rådjur eller en älg så såg man att den hade ben. Man kunde rekonstruera och se att ja, men det här är ett älgben och det här är ett människoben. För människor hade man haft ihjäl en massa gånger också. Men den här typen av ben fanns det ingen förklaring till. Vad är detta? Hur kan vi förklara att vi hittar benen till en sån här gigantisk varelse? Den måste vara ond, gjord av en demon eller någonting så vidare. Det är ett monster, någonting som har gått fel. Vi har ingen förklaring till det. Okej. Om vi går till ända fram till 1700-talet. Nu kan ni ju givetvis inte läsa vad som står här. Men det här är kanske den mest berömda svenska vetenskapliga bidraget till världens kunskap. Det här är Carl von Linnés system över naturen. Carl von Linné på 1700-talet hade inte med dinosaurierna här. Här fanns fiskar, här fanns däggdjur, här fanns landlevande, här fanns spindlar, här fanns alla möjliga typer, fåglar, fiskar. Till och med mineraler fanns med här för att Carl von Linné tänkte att mineraler är saker som också lever lite i marken. Så det måste också tillhöra djurriket. Men dinosaurierna finns inte plats för här på 1700-talet. Varför? Jo, Carl von Linné byggde hela det här systemet på att yttre egenskaper hos djuren. Så en katt och ett lejon och ett lodjur och en gepard.
de måste vara i samma system här. De har familjelikhet. De har likadana tassar och de har likadana käkar ungefär. Det är bara att de är lite större och lite mindre och lite olika. Vissa har ränder och vissa har fläckar och så vidare. Men de kan vi stoppa i ett fack. Sen på samma sätt som vi kan sätta hundar och vargar i det här facket här borta och så vidare. Fåglar har vingar och en näbb. Och hela naturen ska vi kunna klassificera enligt det här systemet. Men dinosaurier och dinosaurieben, fanns ju inga dinosaurier som vandrade omkring. Så vi kunde liksom inte se att det här liknar det här och så vidare. Det fanns ingen plats för dem i Carl von Linnés system. Så ända in på 1700-talet så har vi fortfarande ingen förklaringsmodell för vad dinosaurierna är för någonting. Annat än monster, avvikelser, skumma saker. Men om vi bara går framåt ungefär 100 år så kan ni gissa vad det här är för någonting? Ja, det är lite större. Så det här är en käke på en mammut och det här är en käke på en elefant. Den här bilden är från den franske biologen, eller ja, biolog kan man nog ändå säga att han var, eller naturfilosofen, Cuvier. Och vad Cuvier gjorde, och sen så kommer också Darwin och många andra biologer. Vad man börjar på 1800-talet är att man börjar tänka sig att jo, om vi tar det här benet, den här käken här, hos mammuten och så lägger vi den bredvid en elefantkäke, så ser vi att oj, vad lika de här är om vi bryter ner detta. Mammutar hade man hittat skelett av och sådana saker. Mammutar var också monster, för så där stor är inte en elefant. Men elefant till mammut är ändå sådär jättestor skillnad. Så man började bryta ner det levande i komponenter. Man började se andra typer av likheter mellan arterna. Så man kunde ta till exempel en lever ur en människa. Och sen tog man en lever ur en gris och såg man att de här är ganska lika varandra på organnivå. Men en människa och en gris är ju väldigt olika om man tittar på hela organismen, eller hur? Den ena går på två ben och den andra går på fyra ben och så vidare. Det finns massa olikheter mellan de här arterna på den nivån. Men på organnivå är de ganska lika. Så under 1800-talet så börjar man tänka mer och mer. Kan det vara så att det finns, så att säga, om vi öppnar upp varelserna, om vi öppnar upp djuren, tittar på deras olika organ och hur de fungerar, så kan vi se att det finns likheter. Och allt mer så började man dra slutsatsen att från mammuten till elefanten så borde det finnas någon form av utveckling eller någon slags relation mellan detta. Och här någonstans börjar dinosaurierna bli begripliga, eller hur? Vi kan så att säga se att mammuten har ben, den har taggar och den har så vidare. En mammut eller en dinosaurie är inte så där superkomplicerad om vi börjar bryta ner den i organ. Den har lungor som den andas med, den har ett hjärta som pumpar runt blodet och så vidare. Den ena kanske äter den andra, den här äter gräs, den här äter kött, därför de har olika tänder och så vidare. Så sakta men säkert så börjar man föra in ett tidsperspektiv i biologin. Och det är då som vi får den moderna biologin. Och ni vet ju alla, Darwin har ju en massa, hela evolutionsteorin bygger på att livet är dynamiskt, att det är någonting som förändras beroende på vilka omständigheter det är. Vissa djur anpassar sig till kallare klimat, andra anpassar sig till varmare klimat och så vidare. Vissa djur som typ noshörningens urfader eller urmoder eller vad man ska säga. Vissa av dem gick ner i vattnet och blev valar och alla möjliga saker. Så om vi för in en tidslig dimension i biologin så ser vi helt andra saker. Och dinosaurien blir möjlig att förklara. Det är inte ett monster. Det är ingen drake från Game of Thrones. Det är ingen Midgårdsorm från de här sagorna. Utan det finns en vetenskaplig förklaring här. Dinosaurierna levde för jättelång tid sedan tillbaka. De lever inte längre på grund av att de inte har kunnat anpassa sig till det som råder nu. Och de här fossilen som vi ser djupt ner i marken, de går att förklara
utifrån de nya teorierna. Men de gick inte att förklara eller inte ens att observera utifrån Carl von Linnés system. Så är ni med på den här grundläggande tanken? Att beroende på vilket system och vilka förklaringsmodeller och vilket sätt att teoretisera något gör det möjligt att förklara vissa saker och inte andra. Carl von Linnés system är superbra. Vi använder det än idag. Varenda art och blomma och djur och så vidare har det som kallas för ett vetenskapligt namn, vilket är Carl von Linnés namn på latin. Så systemet funkar väldigt bra och stora delar av det är ganska intakt. Vi vet att lejon och geparder och så vidare, ja men det är kattdjur kallar vi dem. Och de har en massa likheter till och med på genetisk nivå. Vi kan se hur de är inte helt inkompatibla med evolutionsteorin eftersom vi kan se hur kattdjuren och hunddjuren och fiskarna och så vidare har så att säga evolverat fram ur olika arter. För så ungefär där den här mammuten levde så fanns det stora sabeltandade tigrar som är släkt med dagens tigrar fast de är utdöda nu och så vidare. Men Carl von Linnés system kunde inte göra det här. Utan för att gå ner på organnivå och för att förstå att en mammut och en elefant är släkt, även att den ena är utdöd och har varit utdöd i, jag tror den sista mammuten dog för typ, ja, citera inte mig på detta för nu killgissar jag, men typ 8000 år sedan. Och elefanterna lever idag. Men de är ändå, så att säga, det finns en relation här. Eftersom vi har tid i biologin. Varför har jag nu pratat om dinosaurier och mammutar och Carl von Linné? Denna lilla utvikning är som en slags illustration till det tredje begreppet som vi ska lära oss idag, förhoppningsvis. Paradigm. Och vetenskapliga paradigm, det har ni säkert hört det här begreppet tidigare. Vi pratar om paradigm inom samhällsvetenskaperna, paradigm, vetenskapliga paradigm. Nu för tiden så använder man ordet för en massa olika saker. Vi har ett nytt paradigm nu, vi får 5G-nätet istället för 4G-nätet. Så att det är ett väldigt välanvänt begrepp. Men jag tänkte att vi skulle gå tillbaka till ursprungsbetydelsen som då skrivs fram i Thomas Kuhns bok De vetenskapliga revolutionernas struktur. Eller The Structure of Scientific Revolutions. I denna bok så menar Kuhn att vetenskaperna genomgår olika faser som är i det närmsta cykliska. Och de här faserna kan man så att säga se som etableringen och ibland sönderfallet av ett vetenskapligt paradigm. Med begreppet paradigm menade Kuhn att varje vetenskap har vid ett givet tillfälle en uppsättning av teorier. Så under 1800-talet till exempel så etableras evolutionsteorin. Idag så är det den dominerande teorin inom biologin, den övergripande teorin, evolutionsteorin. Vi har olika metoder. Så vi hade Carl von Linnés metod, det var att titta på yttre egenskaper hos djuren. Att se om de hade ben och svansar och käkar och så vidare. Medans Cuviers metod och även Darwins, ni kanske känner till Darwins berömda expedition till Galapagosöarna där han hittar två stycken fåglar, olika finkar. Den ena på den ena hade en kraftigare näbb som var trubbig och den andra hade en mer spetsig. Så han isolerade, ur samma art så isolerade han ett enda organ, näbben. Och så visade han att den här näbbarna hade utvecklats på olika sätt. Baserat på att det var olika föda på de här öarna. Som gjorde att det var mer fördelaktigt att ha en kraftig näbb på ena. Kraftig och trubbig näbb på den ena ön. Och en lång och smal näbb på den andra ön. Beroende på att omgivningen så att säga såg ut som den gjorde. Så att under 1800-talet så växer den här fram, att vi tittar på olika organs funktioner och så vidare och drar olika likheter. Men det finns också då i ett paradigm en uppsättning teknologier till exempel. Vi har inom fysik och kemi som vi är sådana här teknikdrivna tunga vetenskaper
så har vi olika teknologier i våra laboratorier, ser ut på vissa sätt, som gör att vi letar efter vissa saker. Partikelacceleratorn i CERN kanske är ett av de dyraste teknologierna vi har för att nå vetenskaplig kunskap, och den är till för att göra väldigt specifika saker. Men i relation till teorier så har vi också olika begrepp. Inom, till exempel inom evolutionsteorin så har vi begreppet adaption och sådana saker. Naturligt urval, ett annat sådant begrepp som florerar kring evolutionsteorin. I samhällsvetenskapen har vi massvis med olika begrepp, eller hur? Och som hänger samman med teorier. Men det finns också i ett paradigm olika forskargemenskaper som utgår från samma perspektiv. Här i Göteborg har vi forskargemenskaper i olika ämnen som forskar om vissa saker och har gjort det i många år och så vidare. De känner varandra och de har forskat tillsammans och de har gemensamma förståelser om hur samhället ska beforskas, eller hur? Har ni säkert stött på olika sådana under er utbildning hittills? Och detta, allt detta, teorier, metoder, teknologier, begrepp och gemenskaper ingår så att säga i och konstituerar ett vetenskapligt paradigm. Så när den moderna biologin växer fram under 1800-talet så får vi nya teorier och nya metoder, men också nya forskargemenskaper. Och det råder stor debatt under 1800-talet om evolutionsteorin och så vidare. Ni har säkert sett de här karikatyrbilderna på Darwin där man säger att nej, människan kan ju inte ha kommit från aporna. Det är en helt befängd idé och så vidare. Så innan paradigmet har stabiliserats så kan det också vara så att de här att det finns olika fraktioneringar eller konkurrerande gemenskaper som har helt olika teorier om det ena och det andra. Och den här utvecklingen och stabiliseringen av ett paradigm sker i en slags cyklisk revolutionär utveckling. Och den här ritade jag när jag var doktorand och den har, bilden har inte förändrats ännu. Den ser mer och mer daterad ut. Men i en slags normalvetenskap så är allting stabilt. Det vill säga, vi har en eller flera dominerande teorier om någonting. Och vi har gemensamma begrepp för att förklara det som vi studerar. Om vi är samhällsforskare så delar vi begrepp med vilka vi kan säga det ena och det andra. Vi har stabila metoder som gör det möjligt för oss att jaha, så du har mätt det där och du har mätt det där. Okej, så då kan vi jämföra dem med varandra. Det är oproblematiskt. Du har varit ute och gjort 100 observationer och du har gjort 200 observationer. Okej, du kom fram till det och du kom fram till det. Vad intressant, vi kan jämföra detta mellan varandra. För vi använder samma metoder och vi kanske använder samma metoder år efter år. Vi mäter inställningen till EU på samma sätt med samma enkätmetod, med ett randomiserat urval. Och vi får de här svaren och så fyller vi i dem varje år för år i Excel-dokumentet. Så får vi en stapel till och en stapel till i vårt fina diagram. Har ni läst de här somrapporterna till exempel? Då kommer det ut så här, och man kan se år för år hur man bara fyller på med information. Det är normalvetenskapen, då råder det en form av konsensus kring någonting. Så idag kan man säga på ett väldigt övergripande plan att det råder en konsensus om evolutionsteorin inom biologin. Det råder inte en konsensus kanske inom fysiken eftersom vi ännu inte har löst vissa motsättningar som finns mellan kvantmekanik och Einsteins fysik. Det finns konsensus inom vissa traditioner inom samhällsvetenskaperna och så vidare. Men då menar Kuhn att om vi tittar historiskt på detta, så det som Kuhn gjorde var att gå tillbaka i historien och titta just på hur kunskapen förändras över långa tidsepoker. Och Kuhn i sitt historiska angreppssätt tänker sig att okej, det är någonting som inte riktigt stämmer här. Speciellt inte med hur vi skriver vetenskapernas historia. När vi skriver vetenskapernas historia, och det här är
på 60-talet, han började fundera på de här sakerna, så skriver vi liksom hela tiden fram forskning och vetenskap som en serie framsteg hela tiden. Att vi går från att veta lite här borta i historien och sen så fyller vi på och fyller på och fyller vi på. Det är den här idén som vi hittade i induktivismen, eller hur, om kumulativitet. Att vetenskapen är som att fylla på en bägare med kaffe. Först så fyller vi på lite grann och så fyller vi på lite till och så fyller vi på lite till och till slut så har vi en nästan full kopp. Och det som är på toppen här är resultatet ända ner från det som vi började med att fylla på i botten, eller hur? Vi står standing on the shoulders of giants. Om jag blir biolog idag så står jag på Darwins axlar. Och Darwin står på Carl von Linnés axlar. Och Carl von Linné står på Aristoteles axlar. Och sen så slutar den västerländska historieskrivningen. Så att då fanns det kanske ingenting innan, tror vi. Det vill säga, vi kan bara bygga på pyramiden, eller hur? Och då säger Kuhn, men så är det inte. Vetenskaperna går inte från ett trappsteg till nästa trappsteg. Och det vi kommer hela tiden framåt eller uppåt eller mera och så vidare. Utan istället så rör sig vetenskaperna mycket mera i sidled, om man säger så. Om man kan nu, det blir lite abstrakt, tänka sig historien i sidled. Men hans poäng är att när vi i normalvetenskapen, då kan vi stöta på någonting som han kallar för anomalier. Det vill säga avvikelser, någonting som inte är förväntat. En anomali var det här dinosaurieskelettet på 1200-talet. Det var en anomali. Eller på 1700-talet när vi hade Carl von Linnés system. Och så hade vi Carl von Linnés system och så kunde vi gå ut och så kunde vi säga att här är en smörblomma och här är ett smultron. Och så kunde vi stoppa in det i systemet. Men grävde vi lite och fick upp ett dinosaurieben, då fanns det inget ställe att stoppa in det här, eller hur? Det fanns ingen plats för dinosauriebenet. Dinosauriebenet var en anomali i Carl von Linnés system. Och det krävdes att biologin genomgick en revolution, en vetenskaplig revolution, för att vi skulle få en plats för dinosauriebenet i våra förklaringsmodeller. Det är det som är en anomali. En anomali är någonting som inte kan förklaras utifrån det rådande paradigmet. Och när vi får tillräckligt många anomalier, när det börjar bli jobbigt att utifrån den rådande uppfattningen om vetenskap, de rådande begreppen, de rådande metoderna, de rådande forskargemenskaperna, när det dyker upp alldeles för mycket saker som vi inte kan förklara, då börjar det bli jobbigt, eller hur? För forskare är det jobbigt att inte veta. Det är jobbigt att inte kunna förklara någonting. Jag vet inte. Det funkar inte, eller hur? Det, liksom, det skulle vara att ge upp. Att bara säga, nej, jag vet detta och detta och detta och detta. Och sen så har du en ny grej där. Jag har ingen aning. Jag vill inte. Det skulle vara väldigt oforskarmässigt att göra så, eller hur? Så när de här blir för många, då så kommer man i en kris. En vetenskaplig disciplin som inte kan förklara det avvikande kommer förr eller senare bli i en slags kristillstånd. Vi har en kris i fysiken, vi har en kris i biologin, vi har en kris i Europaforskningen just nu. Vi kan inte förklara varför folk vill gå ur EU. Vi har ingen förklaringsmodell till det. Vad är det som gör detta? Nu är det inte så för att det finns en massa förklaringsmodeller till varför folk vill gå ur EU. Men låt säga att det skulle vara helt någonting som händer. När muren faller och när Sovjetunionen kollapsar, då finns det vissa samhällsvetare som säger, hur kunde vi inte förutsäga detta? Här faller hela Sovjetunionen och ingen har kunnat veta eller förutsäga att det skulle kunna hända. Nu fanns det de som påstår sig ha haft indikationer på detta, men det här är ju en anomali. Hur kan helt plötsligt ett samhälle bara förändras? Över en natt så förändras detta samhälle. Man hamnar i en slags kris. Och när man hamnar i den här krisen, då måste man börja tänka om helt och hållet här. Och då så sker en slags här sker ett brott. Det är det som menas med mitt streck här.
att när anomalierna inte kan förklaras och då kommer det andra och säger att ja, men jag har en bra förklaring på detta. Och det var det som Cuvier och Darwin och många andra biologer gjorde på 1800-talet. Att, ja, men vänta nu, de här dinosaurierna, vi kan ju förklara vad det är för någonting. Det är djur som har levat för länge sedan och som inte klarade av förändringarna av jordens klimat och så vidare. Och vi kan dessutom förklara att mammuten här som vi hittar, den är släkt med elefanterna. Och vi människor är släkt med aporna. Och då fick man en massa kritik för detta. Så vad som händer på 1800-talet inom biologin, vad som händer på 1920-talet inom fysiken när Einstein lanserar sin relativitetsteori är att vi får en slags förvetenskap. Det kommer nya förslag på hur man ska hantera de här anomalierna. Så Cuvier och Darwin föreslår något så radikalt som att arter förändras över tid. Mycket radikal tanke på 1800-talet. Einstein föreslår på tidigt 1900-tal att, vänta lite nu, tid är inte alls absolut. Tid hänger samman med rumsligheten och vid stora gravitationsfält så går tiden långsammare och vid hög hastighet så går den stannare nära när vi rör oss nära ljusets hastighet. Fullständigt radikala idéer på tidigt 1900-tal. Idag så är de helt etablerade. Vi bevisar Einstein varje gång vi tar upp vår mobiltelefon och får GPS-position. Eftersom den här GPS-satelliten där uppe måste ta i beräkning att man har mindre gravitation eftersom man är långt ute i rymden. Och dessutom så färdas de här satelliterna supersnabbt vilket gör att de måste kompensera för tiden. Så våra GPS-telefoner visar idag att Einstein hade rätt. Men 1920 så var fysiken delad. Å ena sidan så fanns det gamla normalvetenskapen som utgick från Newtons teorier om tiden och rummet och så vidare, massa och energi. Men på 1920-talet så kommer det nya idéer från Einstein och andra. Så den här krisen så kommer det nya förslag på hur vi ska hantera olika anomalier. Och sakta men säkert, de nya förslag som sedan accepteras leder till en ny normalvetenskap. Och nu kommer man till det radikala. Det som gör att kaffekoppen inte bara kan fyllas och fyllas och fyllas och fyllas. Utan att man hela tiden spiller utanför när man häller på kaffe. Mellan två paradigm så råder det enligt Kuhn inkommensurabilitet. In betyder icke, kommensura, gemensam grund. Det vill säga, mellan två paradigm så kan man så att säga inte bara bygga vidare. Så om vi tar Einsteins relativitetsteori, den kan inte bygga vidare på Newtons teorier, den tidigare dominerande fysiken. Eftersom den uppfattar centrala begrepp såsom tid, rum, energi, massa och så vidare. Alla de här begreppen byts ut hos Einstein. Så vi kan inte jämföra Einstein-forskning med Newton-forskning. När vi kommer till biologin på 1800-talet så har vi Cuvier och Darwins idéer om tidslighet i livet och så vidare. Och utveckling och dynamik och anpassning och så vidare. De begreppen går inte att föra in i Carl von Linnés system längre. För Carl von Linnés system, det är helt statiskt. Där finns bara en katalog över det levande definierat på sina yttre egenskaper. Så det finns ingen möjlighet att pressa in den här nya biologin i det gamla systemet. På samma sätt som vi inte kan pressa in den nya fysiken med Einstein i Newtons system. De är inkommensurabla, de har inte samma grundantaganden. De har inte samma begrepp. Begreppen betyder, de kan vara samma begrepp på en språklig nivå. Massa heter fortfarande massa. Energi heter fortfarande energi och tid heter fortfarande tid. Men de betyder helt olika saker. Så då är det inte längre så att vi bara fyller på kunskap här.
århundrade ut och århundrade in. Utan varje gång det sker en vetenskaplig revolution så förflyttas vi liksom i sidled. Vi hamnar på ett nytt ställe. Vi börjar kanske inte om helt från noll, för att vi vet ju vad det är för någonting som vi har lämnat bakom oss. Sådär. Ofta så säger man att den där forskningen är 3 år gammal. Det är gammalt. Vi är här i forskningsfronten nu. Men i ett större perspektiv så att säga lämnar vi bakom oss vissa saker. Och det kanske man vet att man har lämnat det bakom sig. Men det nya området, det nya sättet att lösa de här anomalierna på, de så att säga gör att man förflyttar hela forskningen. Man byter metoder. Idag så har vi molekylärbiologi och vi tittar på DNA och alla möjliga saker för att titta på evolution och sådana saker. Helt otänkbart, obegripligt i Carl von Linnés universum. Carl von Linnés metod var att åka runt i Sverige. Det finns fantastiska här dagböcker från Carl von Linné där man kan läsa Skånes flora och fauna. Och här stöter vi på en blåklint, den är vanlig här och sådana grejer. Han gjorde liksom resandet som metod, så skickar han ut sina fältassistenter med båtar och bara samla och samla och samla till de här fina naturhistoriska. Det finns ju, är ju fortfarande lite så om ni är på gå till Naturhistoriska museet här, att det finns samlingar utav här har vi däggdjur, här har vi valar, här har vi fiskar, här har vi och så vidare. En väldigt linneisk tanke om man säger så. Men den metoden säger oss ingenting om hur vildlaxen har anpassat sig till mera uppvärmda vattentemperaturer i och med den globala uppvärmningen, eller hur? För att det krävs den här dynamiken i livet. Det är en sammanfattning av paradigmbegreppet. Är ni med på det här? Jag tänker att vi har 10 minuter, en kvart kvar. Och jag tänker att vi öppnar upp lite mer för diskussion. Jag har pratat väldigt mycket. Vad kommer ni att tänka på? Vad är det som ni liksom... Jag stänger av allt sånt här nu.